Hej och välkomna alla tittare till denna pratstund som i år 2015 uppmärksammar 10-årsjubileumet av YouTube. Så jag tänkte mig vi tar och pratar om hur allt började när vi började upptäcka YouTube och vad vi har sedan dess gjort under den tiden sedan kanalen kom. Så jag har en hel del att säga om det, så jag har antecknat ner det. Så hur upptäckte jag den? Det var en klasskamrat som vi pratade på telefon om. Den här, jag ville prata om det fanns någon webbsida med videoklipp, och det första vi såg tillsammans, det var Ghostbusters av Ray Parker Jr. En musikvideo som jag har sett en liten del i någon så här reklamfilm för ett skivalbum för en massa andra låtar, men fick se lite grann. Och senare tid när jag skaffade mig en kanal så tänkte jag mig att ta Egon Eagle, så ett enkelt namn som kanske inte många använder. Så. Och började sedan experimentera med Movie Maker. Och den här använde jag när jag började filma. Jag lade ut en massvis med klipp. Oftast när jag gick på en stad. Eller filmade någon samling. Eller ja, gjorde diverse saker med den. Och jag använde också en tidigare en annan mobiltelefon då. Någon Nokia, men den var väldigt lågupplöst. Och sen andra telefoner. Ja, och sen då? Jo, det första jag kommer ihåg jag gjorde som var roligt, det jag gjorde en videoklipp där jag kallade för Scatman Tintin. Och då använde jag I'm Scatman av Scatman John och skannade in seriealbumen från Tintin när jag använde Dupontarna. Och så ritade jag någon prick emellan så jag kunde byta bild så det skulle se ut som de sjöng. Men den togs bort tyvärr. Det var så att många andra videoklipp som var relaterade till Tintin togs bort av ägaren Molansar som äger rättigheten. Och jag minns att många andra videoklipp försvann som hade med Tintin att göra, någon så här gammal tvc som fanns förut. Som också blev borttagen. Det var ju synd. För den går inte ens att få tag på. Och sen då? Jo, jag gjorde också även annan musikvideo som tog mig mycket tittare. Det var 3 kronor, nu tar vi dem. Och den klippen har jag kanske fått någon kommentar de senaste åren där jag filmade från NHL 07 till PC. Det var ju innan jag började använda Fraps som man kan bara spela in 30 sekunder i en gratis version. Och jag var inte så insatt då hur man kunde spela in då. Men det var kul. Fick massvis med kommentarer och folk sa massa saker om kommer ihåg den här låten och... Och sen då, vad skulle jag kunna nämna? Jo, Nu tar vi dem var ju en låt som användes under ishockey-VM 1989, vill jag notera där. Och vad har jag sökt för något? Jo, det har varit lite diverse. Det har varit bland annat musikvideo med Europe, Michael Jackson, Modern Talking, Fatboy Slim och Weird Al Yankovic. Han är känd för att göra en massa parodier och jag har hört talas om honom. Förut, bland annat från filmen Spy Arden sjungde signaturen och gjorde en medverkan i Simpsons och har sett någon musikvideo på ZTV när den fanns och jag har även en t-shirt med honom när han var på Gröna Lund här om dagarna. Och det var väldigt bra konserter där. Och annat då, då sökte jag bland annat på många gamla reklamfilmer som Ipren, Vasakrona, Gevalia, Norrlands Guld, Estrella, OLV. Och så tv-vignetter från SVT, TV3, TV4, Filmnet och TV1000 som var intressant att titta på. Och så lite olika dataspel från 80-tal och 90-tal och ja, som jag kommer ihåg och vissa bara har talats om. Och sen har det ju varit lite olika tecknade tv-serier som inte går att få tag på, eller vissa av dem som till exempel The Real Ghostbusters som har varit svårtillgänglig och... Sen den där Turtles från 1987 med den dubbning som användes på tv istället för den där videodubbning som bara hade 3 skådespel och sånt där. Och Biker Mice from Mars från 1993 var bland annat jag sökte på. Och sen har ju YouTube förbättrats med bättre bild och andra möjligheter som att lägga ut ett videoklipp på en webbsida och ja, det finns ju tillgängligt till annat. Format som spelkonsoler, kan se från telefonen, från surfplatta och ja, det är ju fantastiskt att den kan vara så tillgänglig. Ja. Och sen då? Vad har jag gillat titta på för något?
av olika YouTube-kanaler. Det var bland annat som jag uppmärksammade, det var Angry Video Game Nerd och The Irate Gamer som jag gillade att titta på. Det var ju det jag började med Egon Digitica, att prata om spel och senare filmer och sådär. Och andra som jag gillar att titta på, det är Fine Bros, där man låter personer titta på klipp och se deras reaktioner. Och Smosh, som är en humorgrupp som består av Ion och Anthony. Och så har vi Nostalgia Critics som pratar om filmer och tv-serier. Som även dykt upp när jag möter Angry Video Game Nerd. Och så har vi Felix Recenserar, som är den svenska motsvarigheten till Nostalgia Critic. Och så på senaste tiden så har det varit WatchMojo.com som varit intressant att titta på. Där de gör topplistor av allt möjligt. Oftast topp 10, ibland topp 5 och så har de lite annat inslag. Det är också en väldigt intressant. Den är och har över 9 miljoner prenumeranter har jag kollat. Det är ju väldigt mycket, och det finns ju de som har över 10 miljoner. Troligtvis är väl PewDiePie, tror jag, den som har mest, och så är Smosh. Men det kommer ju fler och fler som bevakar. Så jag undrar, vad tycker ni tittare? Vilket har varit mest intressanta? Vad har ni upplevt för något när ni började använda YouTube? Skriv gärna en kommentar. Och jag hoppas att vi får se vad som blir under hösten, och på återseende. Hej då!